Om jag själv fick välja en lösning på intygsraseriet så skulle det vara att skita i intygen helt. Lita på folk och ha system där om du uppfyller kriterierna för att få ett bidrag så skulle du få det automatiskt. Pelle Bäck är barnläkare i Kalmar och tycker att han får lägga alldeles för mycket arbetstid på att skriva intyg. av olika slag. Och Han får medhåll av föräldrar. Det är mycket tid som läggs på pappersarbete till försäkringsbolag, till Försäkringskassan och dagis. och allt. Känner du att du blir trodd på? riktigt? Nej, det tycker jag inte alltid. Man blir, utan Det ska komma från läkare. Läkarintyg och papper som är påskrivna. Behövs oftast. Vad säger du om det? Det är fel, för det är vi som föräldrar som vet bäst om sina barn. hur de mår. Bara för att en läkare har skrivit under intyget så skulle det då väga tyngre eller vara sannare. I de flesta fall intygar jag saker som redan står i journalen som någon annan har skrivit eller någonting som föräldrarna har sagt till mig. Det blir inte sannare för att jag har skrivit under det. Och Det finns många intyg. Allt från små saker, till exempel att barn ska ha mjölkfri kost att barn har eh, glutenallergi till att de ska ta med sig mediciner på resan till eh, att de behöver eh, parkeringstillstånd att familjer behöver bilstöd, vårdbidragsintyg. För Pelle del, som är läkare på barnhabiliteringen i Kalmar så handlar det om ungefär en halv arbetsdag i veckan som försvinner på att skriva intyg. I en debattartikel i Läkartidningen skriver han att han sätter sin läkarlön i pant på att kostnaden för det eventuella fusk som skulle kunna uppstå inte kommer i närheten av vad det kostar att administrera intygen. Det blir inte varken större eller mindre om man börjar lita på folk istället för att eh, hela tiden försöka få någon form av falsk trygghet i intygsskrivande. Har du någon gång upptäckt en förälder som har kommit med falska uppgifter till dig som du skulle ha skickat vidare? Nej.